En dag i Teletubbiland upptäckte Tinky Winky att någon hade spillt tabbykräm på golvet. Någon spillde tabbykräm! Oj! Men den som hade spillt hade också lämnat sina fotspår. Vem hade spillt ut sin tabbykräm? Vem har spillit tabbykräm? Oh! Tinky Winky bestämde sig för att följa fotspåren. Fotspår? Tinky Winky följde fotspåren upp för kullen. Uppe kullen! Busken. Och runt busken. Till stället där Dipsy brukade sitta och titta på kaninerna. Hej, Dipsy. Hej, Tinky Winky. Var det Dipsy som hade spilt ut tabbykrämen? Dipsy spillit tabbykräm? Nej. Nej. Och spåren fortsatte ju faktiskt vidare. Vem hade spillt sin tabbykräm? Vem har spillit tabbykräm? Vem har spillit tabbykräm? Vem har spillit tabbykräm? Vem har spillit tabbykräm? Tinky Winky och Dipsy följde spåren över kullen. Över kullen! Till stället där Lala brukade dansa. Var det Lala som hade spillt ut tabbykrämen? Lala spillit tabbykräm? Nej! Nej! Och spåren fortsatte ju faktiskt vidare. Vem hade spillt ut sin tabbykräm? Vem har spillit tabbykräm? Vem? Vem har spillit tabbykräm? Tinky Winky, Dipsy och Lala följde spåren över kullen. Över kullen! Mellan och runt träden. Mellan och runt träden! Över stigen. Över stigen. Runt huset. Runt
tusen. Och sen gick de in. De gick in. De gick in. Gick in. Gick in. Till sängen där Po brukade ligga och sova. Oj! Var det Po som hade spilt ut tabbykrämen? Ja! Vem spillde ut tabbykrämen? Po! Det var Po!